Det är inte ofta man ser så här mycket präster samlade på en gång. Över 450 stycken har samlats idag till teologdag i Lund. Det är biskop Johan Thurberg som kallar till den årliga teologdagen med temat jordens salt, som är hans ordspråk. Förutom en paneldebatt med ledarskribenten för DN Erik Helmersson och TV4-journalisten Jenny Strömstedt tillsammans med biskop Johan, så kommer även Desmond Tutus dotter på Tutu att föreläsa om förlåtelse. Jordens salt, det betyder kyrkans uppdrag. Det är ju både det här att bevara det som är ruttet, det låter hemskt, men på något sätt att ha den här, bevara någonting i världen, liksom så, uppdraget för det. Och sen också att ge smak, att ge sälta. Båda de två aspekterna tänker jag på när jag hör jordens salt. Jordens salt betyder att vi som kristna ska kunna visa att vi följer Jesus, att vi vågar sätta ner foten när vi märker att det är orättvisor till exempel. Visa att det finns en annan riktning, en annan väg att gå än den som världen går, om man säger. Igår kokade jag broccoli och glömde saltet. Och det blev ju inte så liksom roligt att äta det. Så att någonting som finns passar till allt. Det behövs lite här och lite där. Och kan höja upp någonting, lyfta upp någonting. Och om man ska dra det då teologiskt eller kyrkligt kanske man ska säga, också att lyfta upp människor ur nöden eller finnas där i deras vardag och vara någon hjälp på vägen. Så. Och det behöver inte vara mycket, man tar ju bara en liten nypa salt. Det är inte gott om det blir för mycket heller. Liksom. Jordens salt handlar nog mer för mig om balans. Vi har salt i vår kropp, den behövs. Och vi behöver lagom, det här fantastiska ordet lagom, för att få en balans. Inte för mycket, inte för lite. Och det är också inom matlagningen, tänker jag. Det måste vara liksom lagom för att få den här balansen. Och jag tänker, vi som kyrka som är jordens salt, vi är i en balans med vår skapelse, vår värld och vår omgivning i relationer. Och har en naturlig del i allting, precis som evangeliet. Jag tänker att det är det som ger mer smak. Det är ofta saltar man på maten så är det för att det ska ge lite mer tryck. Så tänker jag. Jordens salt betyder någonting beständigt. Någonting som håller. Och någonting som ligger kvar i munnen på något sätt. Och salt personligen tycker jag är väldigt gott. Och det vill jag att kyrkan ska få vara. Det ska vara gott att vara kyrka. Och då är det bra. Gott ett val. Jag känner liksom lite grann, för mig så är det där, det är att vara jordens salt ett bra begrepp att ha med sig som en påminnelse om att man inte får bli för blaskig. Och för mig kanske som jobbar med kommersiell media där det är så väldigt brett och vi ska nå alla och utrymmet för, liksom, för den här provokationen som biskop Johan talar om kanske inte är så stort. Så kan man ändå liksom få ha med sig det. Att det finns en vikt, att det är viktigt att också vara saltet. För att annars så smakar inte anrättningen någonting. Och, så att det, ja, jag kommer nog fundera mycket mer på det. Ha med mig det i vardagen mycket mer framöver efter den här diskussionen, tror jag också. Jordens salt, det jag tänker på är ju många, många, många små delar som genomsyrar något som är mycket större och ändå kan påverka. Så att litet saltkorn har ju jättestor påverkan när man har den i maten. Och det är lite så som jag hoppas att vi också har. Även om vi är få jämfört med hela samhället. Att det har genomslag och genomsyra det stora hela med vår budskap. Det har varit jättekul att möta alla prästerna från hela stiftet. Och se alla prästerna tillsammans där. Det tycker jag är fantastiskt. Jag har ju fått möta pedagoger, diakoner och musiker. Och jag har varit ute och träffat församlingar och arbetsgrupper. Men nu att få träffa alla prästerna, det tycker jag är underbart. Det är ändå det gänget där jag själv har suttit med i alla åren innan. Så det är väldigt roligt. Dagens tema är ju ditt valspråk, jordens salt. Hur tycker du att kyrkan kan bli saltare? Jag tror det finns många sätt. Men vi måste se till att behålla vår sälta genom en nära kontakt med Gud. Leva ut Guds kärlek i hela världen. Och vara närvarande i samhället. Var och en på den plats där man är. I varje församling. Anpassat till den församlingen och hur den är. Hur kan din församling bli saltare?
Jag tänker att min församling kunde vara lite mer provokativ och lite mer politisk. Och ta upp sånt som ofta anses vara tabu att prata om och ha åsikter om och så. Till exempel synen på invandrare, synen på jämställdhet, sexuell läggning. Jag tycker att kyrkan generellt sett borde bli lite vassare där och gå i täten för människovärdet. Hur kan din församling bli saltare? Jag tänker att, att personalen anställda skulle prata mer med kyrkoråd, ha en dialog också med församlingsbor om vad vi ska göra och hur vi ska göra saker. Och sen tror jag också att vi ska våga ta in unga människor när vi diskuterar vad vi ska göra. De vågar, de är mer äkta än vi vuxna. De vågar ha en åsikt och ja, de säger den och vi kanske tänker efter lite mer vi vuxna. Så att ta in ungdomarna mer också i beslut och i gudstjänstlivet.